Idag tänkte jag prata om vilka ingredienser i hudvårdsprodukter som jag försöker undvika. Så först och främst, det jag menar med att jag undviker eller försöker undvika de här ingredienserna betyder inte nödvändigtvis att de är dåliga ingredienser. Ni kommer förstå. Så let's just get into it. Första ingrediensen som jag försöker undvika är hyaluronsyra. Hyaluronsyra finns ju i allt nu för tiden. Det är så otroligt populärt, så hypat. Och det är lite också anledningen till varför jag försöker undvika det. För att too much of a good thing, you know. Om man har en ingrediens i väldigt många olika produkter, vilket ofta är fallet när en ingrediens blir så populär, då vill alla peta in det i alla sina produkter. Men om du då har hyaluronsyra i din rengöring, din toner, din kräm, ditt serum och så vidare, det blir väldigt mycket hyaluronsyra för din hud. Och det är en ingrediens som är known för att faktiskt kunna orsaka känslighet i huden. En vanlig missuppfattning om hyaluronsyra är att det är en syra som ger fukt. Alltså en fuktgivare. Det är inte. Det är en syra som binder fukt. Använder du hyaluronsyra så ska du alltid använda det på fuktig hy. Så att den har någon fukt att binda och inte tar från ditt egna lager. Om du då lägger hyaluronsyreprodukten på ett ansikte som är helt torrt, då har inte hyaluronsyran någon fukt att binda. Och vad gör den då? Jo, den kommer hitta fukt i de djupare lagren av din hud. Den kommer alltså ta fukt från dig, dra upp till ytan och binda den där. Så att det blir lite plumpad effekt på ytan, men du är torr under. That's not good, that's not what we want. Men anledningen till att jag försöker undvika hyaluronsyra i mina produkter är för att det finns i så många. Så jag vill inte ha en overload och riskera att få en reaktion, att få en känslighet, utslag och så vidare. Förut hade jag liksom helt så här dedikerade fuktserum, hyaluronsyreserum i min rutin. Alltså helt ärligt, allt det där kan man fan ta bort. För att det finns i så många andra produkter. Så nu har jag absolut inte något eget serum för just hyaluronsyra, nej. Däremot så innehåller några av mina bästa produkter faktiskt hyaluronsyra. Men då är det de som får göra det i min rutin. Och så räcker det. Nästa ingrediens som jag undviker i min hudvård är niacinamid. Det här är också en sån ingrediens som har blivit så sjukt poppis på senaste tiden. Så att märken börjar ha det i allt. Och därför är det ganska svårt att undvika. Och det är ganska trist för det är många produkter som går bort för mig då. Men anledningen till att jag vill undvika niacinamid är för att jag har testat niacinamidprodukter. Jag började med den klassiska från The Ordinary. Som jag i efterhand visserligen har förstått är alldeles för hög koncentration för de flesta. Och lite onödigt hög för att man riskerar att få reaktion och det blir inte bättre effekt av att ha högre procent. Ni vet hur det är. Om ni har sett mina tidigare videos om hudvård så brukar jag säga det att högre koncentration betyder inte alltid bättre resultat. Det är en vanlig missuppfattning. Men, hur som helst. Jag testade den. Den funkade inte för mig. Jag fick typ som små utslag. Och det kan ju vara för att koncentrationen var för hög. Men sen har jag också testat primers och foundations och lite sånt som haft niacinamid i sig. Utan att jag egentligen har vetat om att de har haft det. Så att jag har då märkt en liten trend. Så har jag sett att jag har fått som konstiga små bumps i huden. Typ röda små finnliknande upphöjningar. Som liksom aldrig har blivit en finne utan bara... Ja, det har verkligen varit utslag helt enkelt. Sen har jag liksom kollat, okej, det här utslagen ser ut ungefär som de jag fick av den här produkten. Och så här, vad är den gemensamma nämnaren? Och då är min slutsats att det var niacinamid som alla de här produkterna innehöll. Och man kan vara känslig mot niacinamid även om det är i en proper koncentration. Den rätta koncentrationen. Så jag tror helt enkelt att jag är känslig mot niacinamid. Med det sagt så är det ju möjligt att även fast en produkt har niacinamid i sig, att den är formulerad på ett sånt sätt att jag kanske inte reagerar. Men jag vågar helt enkelt inte ta chansen. Speciellt inte om niacinamid är listat högt upp i ingredienslistan. För det betyder ju en
högre koncentration. Så jag vågar faktiskt inte testa. Jag tror att jag kan konstatera att niacinamid är inte min grej. Nästa ingrediens som jag undviker är, det här kommer kanske komma som en liten shocker för en del, men retinol. Har jag något emot retinol i sig? Nej, det har jag absolut inte. Den enkla anledningen till varför jag väljer att undvika retinol är för att jag använder redan en retinoid i min hudvård och det är Adapalene Differin. Det är en receptbelagd kräm som jag har gjort videos om, så det kan ni kolla in. Det är liksom en starkare form av retinol kan man säga. Och eftersom jag redan använder den varje kväll i min kvällsrutin, så it makes no sense att jag ska ha andra retinolprodukter när jag redan har starkare grejer. Och man ska använda retinol på kvällen. Inte för att det gör en mer solkänslig, men för att det finns en risk att vissa typer av A-vitamin blir mindre verksamma om de exponeras för solljus. Så använd allt era retinol och retinoider på kvällen. Så det finns helt enkelt inte plats för retinol i min rutin, för jag har redan the one and only Differin. Nästa ingrediens som jag undviker är en ingrediens som jag rekommenderar alla att watch out for. Jag säger inte att du inte ska köpa produkter som har parfym i sig. Men se på det så här. Parfym är en ingrediens som många andra ingredienser, kan öka risken för irritation, allergi mot andra ingredienser och reaktioner helt enkelt. Så jag sa, som många andra ingredienser, ja. Men grejen med parfym är att den inte har någon annan fördel, den har ingen annan funktion än att produkten ska lukta gott. Så att då tycker jag bara det känns väldigt onödigt att lägga på ytterligare en risk för irritation, allergi, reaktion. När den inte ens gör något bra heller. It's just not worth the risk. Jag bryr mig inte om mina produkter luktar gott eller ej. Alltså, tänk hur det bara pajlas på mer och mer. Ju mer krämer och grejer som du lägger på ditt ansikte. Det är som gjort för att du ska få en allergisk reaktion. Så försök att minimera alla onödiga ingredienser åtminstone. Och parfym är verkligen en sån. Med det sagt, om du har en favoritprodukt som ändå är parfymerad, ja, då kanske du får göra ett undantag. Men då kan du tänka på det i dina andra produkter i alla fall. Tänk också på hur många andra produkter du använder. Hygienprodukter som shampoo, balsam, body lotion och sånt som också läggs på din hud och adderar till den här cocktailen av ämnen som din hud kan reagera på. En parfymerad produkt i din rutin är säkert fine, om du inte redan är känslig mot parfym. Men just be mindful about it, that's all I'm saying. Nästa ingrediens som jag försöker undvika är lite på samma spår som parfym. Det är essentiella oljor. Det marknadsförs ju ofta som, naturlig hudvård, det är så mycket bättre för dig, det är clean och allt det där, det är bara bullshit. Det kan jag prata mer om en annan gång. Men essentiella oljor fungerar lite som parfym. Det kan ge en härligare doft och det kan också trigga en allergisk reaktion. Det är much more likely att naturliga ingredienser är allergitriggande. Det kan ju vara så hemskt att den här essentiella oljan inte bara gör dig känslig mot produkter som har essentiella oljor i sig, utan också gör din hud så känslig att den börjar reagera på saker du tidigare har tolererat utan problem. Så det är därför man verkligen ska se upp med sånt här. Och det värsta med essentiella oljor är också att produkter som innehåller dem kan hävda att de är parfymfria för att de har ingen parfym, men de har essentiella oljor. Som ju basically, essentially, är parfym. Och varför företag kan hävda det här är för att de kan hävda att de här oljorna har andra funktioner i den här produkten. Och därför får de säga, nej, det här är inte till för att parfymera produkten. Det här är bara till för att göra någonting annat bra. Om du letar efter parfymfria produkter, kolla också att produkten inte har de här oljorna. Nästa ingrediens som jag definitivt undviker i hudvård är kokosnötolja. Varför undrar ni? It's so good. Everyone says it's so good. Ja, det är faktiskt bra för vissa. Till exempel folk med eksem. Kan det vara jättebra med kokosnötolja. Men
Problemet är att kokosnötolja är tilltäppande. Väldigt många upplever att det triggar deras akne. Jag har själv provat produkter med kokosnötolja och ja, innan jag visste att det var att this was the case så provade jag produkter med kokosnötolja och fick finnar och förstod inte varför tills jag gjorde min research och upptäckte det här. Alltså jag blev så arg. Så det är alltså klassiskt tilltäppande. Så har du aknebenägen hy, undvik alla produkter med kokosnötolja. It's very poor clogging. Nästa ingrediens som vi undviker, eller det är inte egentligen en hel ingrediens, men det är den här ingrediensen i för höga koncentrationer. Och det är C-vitamin. Förut så tänkte jag, som många andra, ju högre koncentration desto bättre. Så jag ville liksom ha C-vitamin med 30%. Jag hade ett favoritserum. Det här C-vitaminserumet från Dermaceutic. Det var mitt absoluta favorit C-vitaminserum. Jag älskar det, jag har prisat det och tipsat om det så mycket. Okej, jag gillar det fortfarande för att det gav otrolig glow. Men, nu har jag lärt mig. Det finns inga studier som tyder på att C-vitamin i högre procent än 20 är mer effektivt. Det enda som händer är att det blir mer risk för irritation. Och det har faktiskt hänt mig med det här serumet. Dels när jag började med det så märkte jag, oh shit. För då använde jag det typ 2 gånger om dagen, jätteonödigt. Nu skulle jag bara använda det max 1 gång om dagen på morgonen. Men då fick jag som röda små ilskna bumps i huden. Klassisk reaktion liksom. Och det hände mig lite då och då. Jag tror att det var när jag använde fler produkter som också var i höga koncentrationer av aktiva ingredienser. Och nu känner jag så här: I do love the product, I do. Det är inte en dålig produkt. Men i och med att jag har andra aktiva produkter så tycker jag att det känns lite onödigt att riskera reaktion när det ändå inte ger bättre resultat med så hög koncentration. Så därför väljer jag nu att kolla efter C-vitaminprodukter med max 20%. Men det ska ju också sägas att om du har den här produkten eller någon annan med det jag har sagt, en parfymerad produkt eller vad det nu kan vara och du bara har den och inte massa andra grejer, ja men då är det säkert fine. Men problem uppstår om du har hyaluronsyra i alla dina produkter. Du har jättehög C-vitaminprocent. Du har jättehög retinolprocent i dina produkter, i flera produkter kanske. Du har, ja men som sagt, det pilar upp sig, det läggs på hög, alla ingredienser, alla de här starka ämnena. Och din hud kan helt enkelt till slut säga stopp, nej, panik, jag protesterar. Och då blir det inte roligt. Det kan till och med bli så att du aldrig mer kan använda aktiva produkter. Och det vore ju väldigt tråkigt. Att du ska utveckla reaktion för att du har gjort för mycket. Vi vill undvika det. Så jag skulle säga att en allmän tumregel är att försöka hitta produkter med så få ingredienser som möjligt. Bara de som faktiskt behövs. Med lagoma koncentrationer. Jag kan lägga en lista här på lagoma koncentrationer i olika ämnen. Och att faktiskt ha så få produkter i din rutin som möjligt. För så fort du lägger till en produkt så har du ju en hel ingredienslista av ämnen som pilar på din pile. Som läggs till din hög. Så att använd få produkter med så korta ingredienslistor som möjligt och akta dig lite för höga koncentrationer av aktiva ingredienser. Det är tips från coachen Fillan. Vill du prata med mig så finns jag på Instagram, @filipparebecka. Jag har mycket tips, mycket rabattkoder, tips om reor och så vidare. Så följ mig där. Jag har också ett nyhetsbrev som kommer ut 2 gånger i månaden och det är helt gratis. Tips, tricks, lite tidning / blogg-vibe där, så it's fun, come join the club. Om du gillar den här videon får du gärna trycka en tumme upp och glöm inte att prenumerera. Tack så mycket för att du kollade på den här videon och vi ses i nästa video.